Att återställa ett vattendrag till naturliga förhållanden kan ofta vara både praktiskt och ekonomiskt orimligt. Men att få tillbaka vissa av de förlorade livsmiljöerna kan vara enklare än man tror. Om du har ett litet eller medelstort vattendrag på din mark och är intresserad av att försöka förbättra för fisk och andra djur kan du komma långt på egen hand, helt utan maskiner. Små vattendrag ofta rensas för hand och kan därmed restaureras med handkraft. Målet är att återskapa en större variation i vattendraget, till exempel genom att återföra sten som tidigare tagits bort. Rensade och sänkta vattendrag finns det ju mängder av i Sverige. Och det är ju inte en miljö som många fiskar trivs i. Men man kan ändå göra åtgärder inom de här dikade åfårorna och få de fiskar som trots allt finns i de här systemen att trivas bättre och att skapa mer livskraftiga bestånd. När man rensat ett vattendrag har man ofta stängt av sidofåror för att koncentrera vattnet till en fåra. Kan man öppna upp dessa sidofåror så skapar man snabbt stora ytor och nya livsmiljöer. Den sten som lagts ut för att stänga av sidofåran läggs helt enkelt tillbaka i huvudfåran. Nyckeln i det här arbetet är att inte tänka för mycket. Att låta de stenar som man lägger tillbaka i vattendraget hamna där de hamnar. Vissa kommer hamna i grupp, vissa kommer hamna för sig själv. Och slutresultatet ska ju absolut inte se byggt ut på något sätt. Har man ett lite bredare vattendrag också att jobba i så då tycker jag att man ska lägga lite extra fokus på kantzonerna. Man behöver inte tänka att all sten som man lägger i vattnet ska hamna ute i huvudfåran, ute i huvudströmmen. Utan kanske att man bara behöver välta ut stenar ett varv, ett halvt varv så att man skapar de här fina förutsättningarna ute efter stränderna och får dem mer flika. Perfekta miljöer för småfisk. Men om man känner sig lite osäker och inte riktigt vet hur man ska gå tillväga, då tycker jag att man ska kontakta sin länsstyrelse. Där finns det ju folk som är experter på det här. Och dessutom så finns det ju möjlighet att hitta finansiering till åtgärder via länsstyrelsen om man känner att man behöver det. Små åtgärder kräver normalt inte tillstånd, men om du är osäker bör du kontakta din länsstyrelse. En lyckad åtgärd brukar ge snabba resultat och en större variation i vattendraget tillsammans med en skyddande kantzon skapar dessutom bättre motståndskraft mot torka och låga flöden. Med bidrag från Europeiska unionens LIFE-program.